Och där ute på högra hörnet så brukar vi skoja över att Maurits, han skulle ju måla så att man förstod att här tog den här marken slut. Mm. Sen så var det en dalgång ner så, på höger sida, som sträckte sig uppåt. Mm. Och då pappa Maurits, han visste inte, för han hade inte någon aning om hur far han skulle kunna måla på sin plan, på sin ritning, hur han skulle kunna visa det. Va? Mm. Och då visade han då att den här plana marken tog slut, och på höger sida hade en djup dalgång. Och därför så lutade han träden. Mm. Det var ju rationella. Ja, verkligen. Men jag för mig att han ringde dig på KM och frågade hur han skulle göra för att det skulle se ut som om att det var en dalgång. Men det kanske var det Nej, så. Nej, men det är säkert så. Ja. Och jag älskar honom. Mm. Och gör det henne denna dag. Han var en hivens person som var väldigt älskansvärd. Och försökte att göra bra saker. Mm. Förutom han gjorde målade och murade i hela sitt liv. Den där tavlan där borta är samma sak. Mm. Är det inte fantastiskt hur han har ritat vägen som kommer ner från Nordmaling och som går upp mot Nyåker och som passerar Arnäs där familjen bor, och de har varit med och byggt upp det här huset. Helt otroligt. Ja. När började han måla? Kommer du ihåg? Ja. Han målat? Länge? När började han? När han började måla? Ja. Ja. Jag tror att han blev pensionär. Satte mig ner och kanske finns några stycken kvar från den där tiden, fast de är jävligt få. Ja. Och själv verkligen tänkte och försökte formulera mig. Så det handlar väl om, vad ska vi säga, 20-tal. Kanske. Jag tänker, Yngve, han gjorde ju, jag tänker på ryamatte knöt han ju också, så han måste ju ha haft en hantverkskonstnärligt intresse. För han gjorde väl även, visst knöt han ryamatte? Han var slög. Det är fint och ordentligt gjort det han tog sin hand i. Va? Han var noggrann och liksom såg vad som var värt att teckna ner eller måla ner. Mm. Man får inte glömma bort och säga en för det. Jag slög. En Maurits slög. En Maurits. Slög, det har jag aldrig hört talas om förut. Slög har jag då aldrig hört talas om förut. Slög. Och uttrycket slög, det låter ju fantastiskt. Det vill man ju vara. Det måste jag nog då förtydliga då. Därför att i det här landskapet som vi ser där borta, och de hus som fanns där, och de den befolkning, de människor som bodde i de här husen, stora som små, de började ju sitt liv där Jag tror, jag vet inte riktigt, men jag tror att din pappa började
och utveckla sin konstnärliga ådra efter pensionen. Efter att han hade pensionerats. Ja, jo. För att det stämmer. Han jobbade ju på det. Och då måste han ju haft någon slags konstnärlig eller att säga, kreativ eller någonting ådra med att Då så kunde man säga då om en sån person som han var, att han var snög. Och det är liksom ett grundläggande skämt. Man ska inte tro att man är... Det kommer ingenstans ifrån. Utan det finns här i hjärtat på den som ritar eller målar. Eller... Och Maurits, lägg märke till hur jag säger det, och Maurits, han var slög, han var väldigt slög, han såg samman, om vi tar om landskap och husbyggeri och allt, han såg ju alla sammanhangen sådär och liksom byggde sitt lilla samhälle, eller byggde sin grund till det här samhället från det han visste. Ni ska ju veta att det var farman, det var fyra. Det var mitt inne i skogen. Jag är lite osäker på vad de där husen betyder i och för sig. Men alltså, det är liksom självbyggeri. Jag saknar min pappa. Men du saknar också din mamma. Ja. Du saknar också din mamma. Ja, naturligtvis. Ja. Men nu ska vi snart äta middag, lilla gubben. Ja. Det ska bli gott, va? Ja. Det är så fantastiskt som man tittar ut. Inte i fönsterna. Nej, de är smutsiga. Helt underbart. Ja, vilken fantastisk. Cool. Tänk om det blir så här fint imorgon med. Och du är alldeles tomt. Det finns mer där, Leonora. Okej. Okay. Åh, vilken dag. Ja.